og fyllt den 10 år. Jag har det första gången i mitt liv utställning i Sverige. Jag kommer hit i Sverige i 1990. Jag heter Mai Chan. Från 1990 från Vietnam nu. Jag har gjort 18 gånger utställning i olika länder. I Italien och Vietnam. Och museum i Italien och Venedig. Och Vietnam Social Fine Art. Och sen i Örebro, i galleri. Och olika. Jag har en någon skriva i exhibition Mai Chan Art. Så ni kan ha många information. Jag har olika många här. Men jag har en gång som jag tycker att jag ska visa det borta. Här. Den här tycker jag. Det är för mig, jag tänker idag. Den här music med tecken här i höger sidan, den här som nickar som höger hand. Och vänster sidan är vänster hand. En någon spelar musik, instrument, olika instrument. Så tecken music, låter och sen hilsnapp är tecken så här. Så jag har det här. Så allting som tecken music. Och sen den tavla, du kan vända dem så här. Du ser med din image, annars sätt. Och sen du kan göra så här också. Titta här. Som kramenon eller som dansar. Och sen den här också. Så, du ser. Och sen den här som jag gjort så. Nu. Jag ska berätta mer med andra saker som utanför. Men nu jag vill prata om Urban. Vill du prata om någonting i kontorhuset nu? Ja. Kan du säga någonting i den här fantastiska huset? Nej, jag tycker bara att det är jätteroligt att ha tillbaka mig här. Okej. Okay. Ja. Ja, men jag tackar så mycket som alla mina gäster och välkomna hit idag. Jag ska bjuda er det fina mat och dricka för mig. Alla kan måla. Every can paint, every can dance. Livet är det vackra och roligt. Välkommen alla. Det finns någon kan ta en penna. Kan måla någonting. Det är många alla kan måla. Francesco. Hallå. Välkommen hit, ta en penna måla. Välkommen, you can paint, you can dance. Alla kan måla, kan prova. Alla kan göra färdigt. Bara då som ni vill. Då provar man. Prova. Det är så att det är så.
det är avancerade kameror. Väldigt avancerade kameror. Han har det i mobilen här, men det här är ju en fin kamera han har här också.